För vilka heltal n gäller att summan är större än 1000. Och vi löser det här med GeoGebra. Och det går att använda algebra-fönstret, men vi har ju kassverktyget, mycket bättre alternativ. Så jag öppnar det och så stänger jag algebra-fönstret. Och så nämner jag också att nu har jag valt svenska. Det betyder att de här funktionerna som jag kommer att använda, de heter summa och de heter talföljd. Summa heter ju också sum på engelska, men talföljd heter sequence. I den här uppgiften så kommer jag att det är ju summan som ska vara större än 1000. Talföljden i sig, den funktionen tar bara reda på elementen i talföljden. Jag vill ju även att de ska bli summerade i det här fallet. Så jag börjar med att skriva summa. Och då har jag ett alternativ som är anpassat för det här ändamålet som heter summa. Och jag kan slå in uttryck, variabel och gränser. Och mitt uttryck är ju mina 7 femtedelar uppe till k. Min variabel är då k och så ska k vandra från 0 till n. Och så sätter jag det lika med 1000. Jag löser alltså inte olikheten utan jag löser likheten och sen resonerar jag utifrån resultatet. Så här har jag mina 7 femtedelar. Upphöjt till k, det är ju shift och det här taket så får man upphöjt till. Stegar man bort med pilarna. Variabeln är k. Pil höger från 0 till något tal n och det är ett heltal. Nu kommer ju GeoGebra lösa det numeriskt vilket innebär att vi inte kommer få ett heltal. Utan när jag sätter lika med 1000 här så löser den ju det exakt. Eller ja, den kan lösa det exakt men den kommer också få ett närmevärde. Så när jag trycker enter här så får jag en ekvation. Och den kan jag lösa antingen exakt. Obegripligt värde för man slimp med inräknare. Men vill jag ha ett närmevärde så kan jag trycka på den här numeriska beräkningen. Så 16,81. Så det betyder ju att likheten gäller för n lika med 16,81. Men vi hanterar ju bara heltal. Så då behöver jag ha 17 för att det ska säkert bli större än 1000. Ja, så det där var den här uppgiften. Kan man ju GeoGebra så är detta superenkelt. Billig A-poäng.